Hepatit B. Viktiga ord. Här presenterar jag några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta med lektionen om hepatit B. Hepatit B-virus. Detta är ett DNA-virus som orsakar hepatit B-infektion. HBV kan överföras genom kontakt med blod, kroppsvätskor eller andra kroppsvävnader från en smittad person. Levinflammation. Detta är en reaktion i levern som uppstår som ett svar på skador eller infektioner. Vid hepatit B-infektionen blir levern inflammerad, vilket kan leda till symptom som trötthet, illamående, feber och gulsot. Ytbehandlad antigen. Detta är ett protein som finns på ytan av HBV. Det kan användas som en markör för att detektera närvaron av hepatit B-infektion. Hepatit B-ytbehandlad antikropp. Detta är en antikropp som bildas som svar på en tidigare hepatit B-infektion eller efter vaccination mot sjukdomen. När anti-HBs är närvarande i blodet anses personen vara immunitet mot HBV. Hepatit B-kärnantigen. Detta är en antigen som finns i hepatit B-virusets kärna. Det kan användas som en markör för att upptäcka en aktiv infektion. Hepatit B-kärnantikropp. Detta är en antikropp som bildas som ett svar på en hepatit B-infektion. Anti-HBc kan delas in i två typer. igm antihbv som indikerar en akut infektion, och igg antihbc som kan vara närvarande under en tid efter infektionen och indikerar tidigare eller pågående infektion. Vaccination detta är en metod för att skydda kroppen mot sjukdomar genom att administrera en svag eller dödlig form av sjukdomens patogen. Vaccination mot hepatit B är ett effektivt sätt att förebygga infektion och utveckla immunitet mot viruset. Smittvägar, detta hänvisar till sätten på vilka hepatit B-viruset kan överföras från en person till en annan. De vanligaste smittvägarna är genom oskyddat sex delning av injektionsnålar, blodtransfusioner och från en smittad mamma till sitt barn under förlossningen. Kronisk hepatit B. Detta är en form av hepatit B-infektion där sjukdomen kvarstår i kroppen under en längre tid, vanligtvis mer än sex månader. Kronisk hepatit B kan leda till allvarliga leverkomplikationer, såsom skrumplever och levercancer.